Det skulle kännas gott, det skulle vi göra. Jag skulle se fram emot att representera Sverige i Italien naturligtvis. Här sitter jag med kvällens två favoriter, Pernilla och Carola. Jag och många med mig tror att någon av er vinner. Vad tror ni själva, Pernilla? Ja, jag tycker det är jättemycket bra låtar med i år faktiskt. Så att det står nog inte bara mellan oss. Jag tror det är flera som har känns faktiskt. Vad tror du, Carola? Ja, jag har faktiskt mest koncentrerat mig på min egen låt. Så jag har faktiskt inte hört så hemskt många låtar. Det har varit ganska så intensiva dagar. Men Pernillas låt är bra. Den är väldigt bra. Men gör du det? Samma. Nu är svullna stämband och förkylningar bortblåsta med vårvinden. Såväl Carola som Pernilla är i toppform och ikväll ger de järnet. Nej, men det är sån här teater. Jag kör för fullt nu och så får det gå som det går. Nu orkar jag inte tänka på att jag är sjuk längre. Carolas svårförkylning också borta. Ja, nej då. Det har varit... jag är under prima form nu. I eftermiddags var det genrep på Stadsteatern. Allt måste funka. Kameror, produktionsenhet och festivalorkester. Men också säkerheten måste vara på topp. Ett sånt här evenemang är ett attraktivt mål för bombmän och terrorister. Men det här tänker inte kvällens favoriter på. Ja, det är spännande varje år. Ja, visst är det. Men man är ju naturligtvis lite nervös och pirrig. Carola blir kvällens vinnare alltså. Men personligen har jag en annan favorit. Nummer 6. Ett liv med dig med Tove Jannik.